Hej mina darlings och välkomna till ännu en vlogg. Nej, fuck det. Let's roll, det är intro, in steady. Hej mina darlings, nu hamnar vi lite på sned idag. Hoppas inte det gör någonting, jag prövar någonting nytt. Jag orkar inte. Idag har det inte hänt någonting vloggbart över huvudet. Taget. Det enda som har hänt idag är att jag har ätit middag med min special little darling. Han åker till jobbet och nu är jag hemma igen. Det är liksom de tre grejerna som har hänt idag, förutom att jag vaknade och klädde på mig och bajsa och kissa och drack kaffe. Men så nu är jag hemma igen och det har hunnit bli mörkt ute, och med tanke på att det är mörkt ute så kan ni gissa klockan är åtminstone efter 10. Let's leave it at that, för jag tänker inte avslöja mina väldigt hemska sovvanor än, riktigt än. Vi kan ju åtminstone inbilla oss att det sover bra. Och i och med att det inte har hänt något vloggbart idag, så tänkte jag då ska jag vlogga när jag rengör min fläkt här i köket. För den ser för jävligt ut. Nu ska vi se om ni kan se vad jag ser. Alltså, okej, nu är ju det där överdrivet gult, men Fresht. Något. Och så det där. Man bara, åh, men hej Dan. How lovely to see you today. Yes, indeed. Så det ska vi göra idag, my darlings. Och till det så tänker jag ju, jag tänker inte torka av spisen, för det kommer bli jätteäckligt där dyr. I och med det kommer bara rinna massa skit och grejer där uppifrån. Men jag tänker faktiskt använda en steam roller. No, it's a steam machine. Yes, indeed. Och så ska vi ta fram, where is the klorinspray? Där är den. Klorinspray ska vi också ha. What is it called? Svinto. Tack för det. Så det är väl helt enkelt bara att rigga upp allting nu då. Sicken nasty ass motherfucker. Vi ska åtminstone ta och börja med, vi fyller den med vatten. Först och främst, let us raise the exposure så ni ser. Oj. Wow. Vi ska åtminstone ta och börja med att folk försöker få loss denna, för den brukar brukar alltid vara så jävla jobbig att få av. Som ni kan se så är den jättedammig, så den ska vi köra i diskmaskinen imorgon. Vi ska åtminstone ta och börja med att hämta lite trasor. Jag hoppas fan mig att de här räcker. Jag ska börja med att spraya med Los Clorino Sprayo. Sen så skrubbar vi det in det med svinton. Sen så kommer jag ånga, alltså alla kanter och allting liksom, så att fett och nikotin och olja släpper där ur. Och förhoppningsvis, i och med det här klorin, så ska det ju bleka ur det gula. Vi kan ju hoppas det i alla fall. Så blir det inte lika jobbigt när jag flyttar om några månader. Förhoppningsvis. Faktiskt göra att storstäda lägenheten som man ska göra när man flyttar. Men vi sätter tillbaka er på er plats här i köket med mig. Och som ni inte ser, så här uppe kring kanterna och så, där är det också massa geggamoja som jag inte tycker är nice att ha. Spraya lite klorin. Oj. Nej, det behövs nog inte så mycket klorin ändå. Lättast hade varit om man hade haft en liten någonting, typ en svamp eller någonting. Men jag har äger tyvärr inga svampar, för de är redan uppanvända. Det får duga med det här, med lite svint och lite sånt, ja. Alltså vi tar nog och snabbspolar det här, för att det här kommer ta evigheter annars. Det med hjälp nu har jag sånt här munstycke, och det ska sitta på den här, så att den här varma ångan som kommer nu, den kommer pressas ut genom den, så man kommer åt överallt och bara kan riktigt komma in i alla skrymslen och vrår här. Så det ska vi ta och göra nu, mina darlings. Så det fula är att det här tar inte så väldigt lång tid egentligen, bara man gör det lite ofta. Men zoomar in lite så kanske ni ser när det äckliga rinner av. Vi börjar utan specialmunstycket, och så kan vi bara köra liksom. Ni ser redan där att det börjar rinna lite.
Jo, motherfucker, nasty in the pasty. Jo. Fy fan. Någonting. Let's take a clean clot once more and spray it with some ordinary window polish and then just polish the shit out of it. Så tror jag det här ska bli bra, kanske. Jag tror inte att allt försvinner, men nästan. Så tar vi. Nu går vi och slänger dem tillsammans i min speciella lilla sån. För att använda trasor, jag vet inte hur mycket ni såg där. Fan vad yr jag börjar bli i huvudet. Let's open this up, let's open up and vädra lite. Så. Det är inte alls bra att stå och andas in sån här klorångor för länge. Alls. Jaha, nähe. Då är det bara, alltså det bara det blir så här äckligt på spacen när man... har gjort det här. Så därför ska vi ta och torka väck detta nu. Då. På något vis. Alltså jo, på riktigt. Varför är jag så vidare? Jag säger, jag tycker själv att jag är så jävla ren. Och så gör man något sånt här. Och bara. Så då. Har vi en ren trasse. Sparar vi lite igen. För jag såg att det fick inte riktigt allt. Så då. Något. Så. Titta. How lovely det här inbrända. Ska jag ta en annan dag. Men kolla här uppe liksom. Riktigt allt försvann inte, men det blir en himla... Det där kommer nog aldrig försvinna för det är alltså inbränt i. Men det blir en jävla skillnad i alla fall. Det kommer att behövas tas ordentligt såklart. En gång till. För exakt samma vis som jag gjorde nu med klorin. Och... svinto och lite sånt. Men for now funkar det här. Jag glömmer bort att torka av fläkten. Alltså fläktkåpan. Och även runt spisen. Så därför blir det så väldigt ingrott. Väldigt snabbt. Och därför tänkte jag, nej men jag låter det bli riktigt jävla äckligt. Och så städar jag det med mina darlings. Man bara, oh. Man bara, har du slut på video? Är det eller för fan? Man bara, ja det har jag för fan. Vad jag är yr i huvudet, nej, och illamående. Åh, det blir inte rent. Det är som en skugga där. Jag vet inte om ni ser det. Nej, jag tror inte det syns så jättebra. Men, ja. Det får vara så tills imorgon. Men vi är inte klara än med rengöringsprojektet. För vi ska rengöra ett par skor också. Så här ser de ut. Man bara, är det hundbajs där under? Det kanske det är. Så jag har luktat på det nu, så får jag typ så här värsta bandmasken i hjärnan nu. Men vi gör så här, så ni kan se vad jag gör. Så då, nu går vi in tillsammans i badrummet, så tar vi med den här specialrenten. Och så ska vi ta och skölja den under till. Vi ställer väl ut dem i hallen i alla fall, så får de torka. Så mina darlings, nu blir det lite mukbang här. Oj, hon sköt sig bara nästan på tvn eller på datan här. På tal om inälvsparasiter så kollar jag på House igen. För att se lite mer om inälvsparasiter. Skriv gärna i kommentarerna era värsta fobier förutom
Alltså det kan vara vad som helst. Jag vill bara veta så inte bara jag som är sjuk i huvudet. Jag menar, vem vill ha en inälvsparasit liksom? Är det någon annan som har typ så här någon konstig fobi? Så berätta gärna om den så jag kan berätta om min då. Mina nu när vi har den här mukbangen sprutor. Alltså själva nålen, inte att ta en spruta eller att få en spruta. Och det är inte det att det gör ont. Eller jo, det är ju att få ta spruta och bli upprovd. Det ingår ju i det liksom. Men det är liksom inte själva att det gör ont som jag är rädd för. Det är att nålen bryts av och sugs in i kroppen och in i hjärtat. Lägger armen så till sjuksköterskan. Så. Man bara. Så liksom. Så kör de ju in nålen. Alltså där från det hållet. Fast de kör ju inte så. För det blir ju helt weird. Men så liksom. Alltså in upp mot. Och då är jag så jävla rädd och så jävla lökig. Så jag tror ju att jag kanske får så här ett nervryck och bara. Jo, så att den bara sugs in så liksom. Och det är ju inte så jättenice kanske. Åh, är du fin? Är du fin? Vad har du varit på nallen och knullat igen? Fan, ditt äckliga djur. Ditt äckliga djur. Kolla på nallen. Han ligger där på mage med sketan rakt upp i vädret. Stackars våldtäktsnallen. Har du gjort det? Kan du erkänna att du har gjort det? Kan du det? Ja, det kan du. Du kan inte hjälpa, du är marsig. Men du till och med bevis på tassen där. När jag får beviset. Han, vilka långa klor du har. Ja, men förlåt mig då. Nej, fuck off and die. Hörde jag precis. Nej, mina darlings. Jag avslutar den här vloggen nu. För det blir inte så mycket mer sagt än vad jag är rädd för. Att jag har städat och allting och sånt. Tradigt. Så får ni kolla imorgon onsdag istället. Och jag tackar så mycket för att ni har hängt med mig. När jag rengjorde mina hundbajsiga skor. Och den äckliga fläktkåpan. Och hoppas att ni tyckte det var nice. Och att ni aldrig luktar på ett par skor ifall ni inte är säkra på vad som finns på undersidan. In any case, tack så mycket för att ni kollar och för att ni har hängt med mig. Ses vi igen imorgon mina darlings i den nya sminkvideon. Jag hoppas ni kommer att gilla den också. Glöm inte att kolla då 5:30. Glöm inte att prenumerera också såklart så ni inte verkligen inte missar det imorgon. Och glöm inte att trycka på den lilla klockan så ni får en liten notification när jag lägger upp något nytt. Och sov gott mina darlings and I see you in a while. Goodbye my little darlings.